Yes, Mustafa Seydan, välkommen till Sirius. Tack så mycket. Beskriv känslorna nu. Nej, men det känns riktigt bra. Det känns efterlängtat, så det är skönt att det är klart. Mm. Vad var det som lockade med Sirius och Uppsala? Nej, men det är Sirius sätt att spela fotboll. Coachen, Bäckström, det är en bra coach. Och Uppsala, det är storstad också, så nej, men det är nice. Mm. Beskriv dig själv som fotbollsspelare. Teknisk, bra speluppfattning och ganska offensiv. Mm. Årets säsong, har du kikat något på Sirius matcher? Vad tänker du kring säsongsinledningen? Nej, men jag har följt och jag tycker ju att Sirius spelar bäst fotboll i serien. Så förhoppningsvis tar man mer poäng än vad man har gjort nu. Även om det hittills bra. Mm. Och till sist, vad kan alla Sirius-fans förvänta sig av dig när du väl går ut och spelar här på Studan? Det är svårt att säga nu, men jag hoppas på en ganska fin offensiv spelare. Okej, tack så mycket och lycka till. Tack.